Då ställs han mot Joelsson i den 59:e minuten. Joelsson räddar! Klass på den här räddningen. Det är ingen dålig straff tycker jag. Går dock i målvaktens höjd. Jokus har varit ett solklart bult. Straffen igen ifrån Römer. Och inte minst räddningen ifrån Joelsson. Som du sa, han får vänta länge. Det kan bli lite nerv på. Är högerskyttare, alltså de som är högerfotade, de har enklast att skjuta bollen åt det hörnet. Joelsson.